jag en liten mission idag att du ska visa när du galopperar. Ja. Spännande. Spännande. Är du nervös? Nej. Nej. Det kommer bli en ganska kort vlogg. Men du ska visa när du galopperar. Ja. Och rider. Ja. Barbacka. Ja. Nej men du. Ja. Vi laddar för det och så ses Denny vi. Går! Jag får ta Denny. Hayley. Vad är det bästa med Denny? Galoppera. Är det bästa att galoppera? Ja. Och att hon är väldigt snäll va? Mm. Vad ser vi fram emot Falsterbo nu då? Mm. Vad ser vi fram emot? Jag ser fram emot Nelly. Ja. Jag ser fram emot Smilla. Mm. Och så fram emot Antonio och Josefin. Ja, de är ju så snälla. Då får vi gå och hälsa på Testy Shop. Vi tänkte vi skulle göra dagsvloggar när vi är där nere. Ja. Tyvärr kan inte det ni följa med. Men vi kör dagsvloggar varje dag. För vi ska ju bo både på ett jättefint spa-hotell, ja, precis vid vattnet. Mm. Och så ska vi ha private lounge. Sån här VIP-lounge nere på Falsterbo. Ja. Det blir roligt. Eller vad säger du Denny? Där hade du kunnat varit med. Du är lite som Winnie. Men vi tar och skrittar ut en sväng där. Hallå. Mm. Vi tar och skrittar ut en sväng där. Ja. Bra! Chloe? Chloe? Vad säger hästen? Vad gör du? Vad duktiga ni var idag, Hailey! Galoppera. Helt galet! Att du vågar! Ja. Ska vi rida ut en sväng nu, eller? Jag var stygga då. Men då galopperar vi inte, va? Nej. Sväng hitåt då. Så! Ja. Nu är vi snart hemma igen. Mm. Vad en härlig tur! Ja. Skönt att kunna sitta lite barbacka. Men vad är vi tänker på när man rider barbacka då? Förutom att hålla i hästen kanske? Man ska ha ner. Ja, och spänna benen. Och så vill man inte hålla i sig. Jo. Nej. Om man armarna är ut och sträckta. Hålla balansen. Du har alldeles för snäll häst, Hailey. Men vi ses i Falsterbo. Nu laddar vi för Falsterbo. Ja. La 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 la. Nu åker vi till Falsterbo. Tack och hej.